Good morning, good morning. Klockan är 8:45. Vi ska till gymmet. Idag är det dags för det fjärde och sista passet ur Project Grow. Vi ska köra ett pushpass. Ett pushpass inkluderar för mig axlar, bröst och triceps. Men jag kommer ha mer fokus på axlar för jag tycker att det är lite roligare att bygga och jag vill bygga mer axlar helt enkelt. Så jag brukar köra någon mer axelövning än bröst. Jag har mycket energi alltså. I'm excited. Vi kommer köra fokus, ja tungt obviously. Som jag sa, lite mer axlar. Trying to make a movie here. Thanks. Appreciate it. Den här videon är också i samarbete med min kära I Can I Will. Och de har släppt nyheter. Nombra heter det här sättet. Ser ut så här. Otroligt. Som vanligt när jag har ett samarbete med I Can I Will så är min rabattkod aktiverad. Den är Jenna25, ger er 25% rabatt på hela hemsidan. I den här videon ska jag sätta de här nyheterna på test. För det här är första gången jag har på mig dem. Men jag måste säga, oj. Nej men de är så sköna. Det är lite så här pyjamaskänsla. I really like it. Så glad att jag börjat jobba med det här företaget. För de står för samma saker som jag gör. Och jag tror det märks för mig att jag är genuint glad att jobba med dem. Så glöm inte bort min kod, den är giltig i en vecka. Nu ska vi till gymmet. Kör jag lite warm-up på 7 och 4% lutning faktiskt. Varför vet jag inte. Bara chans. Har du på hastighet 7? Ja? Du var galen. Och uppför. Jag springer på 7. Gumman, jag har långa ben. Vi hade faktiskt, eller jag hade tänkt börja med axelpress med hantlar. Men vet ni vad, det är helt fullt där. Så ibland får man göra om sin plan. Vi börjar med bänkpress. Och jag ska vara ärlig och säga att det här passet är typ mitt sämsta pass. Alltså det som jag är absolut svagast i. Men det är någonting jag måste jobba på. Därför är det extra viktigt att köra det här passet. Lite tips faktiskt i bänkpressen. Någonting som är otroligt viktigt att göra i just bänkpressen. Ett väldigt grundläggande tips. Jag visste inte det i början. Det är att under hela rörelsen ska dina skulderblad sitta ihop. Det var bra. Och sen ser ni skillnaden? Som sagt, jag är inte så stark i bröst. Men jag ska göra mitt bästa. Just bänkpress. En övning som jag inte heller kör jätteofta. Jag brukar köra hantelpress. Men är det Project Grow så är det.
som jag brukar köra på. Alltså min comfort weight. Men jag måste ta mig ut ifrån min comfort weight. Jag tror att alla har en sån här vikt som man typ stannar till på. Och bara såhär, ja men det är här jag brukar ligga och köra till 8 reps. Jag har ju så i typ alla övningar. Men nej. Vi måste jobba oss ut från våra comfort zone. Det är det som är det jobbiga. Om jag ska köra mer. Fråga snyggingen. Nej, det. Okej. Jag ska köra axelpress med hantlar. Så jag kör ett warm-up set och sen blir det heavy down shit. Det jag brukar tänka på när jag kör axelpress med hantlar, det är egentligen basic. Alltså bak med axlar, brösta upp dig, komma här ute och sen inte gå hela vägen ihop utan stanna till typ här. Jag tycker att det är lite psykiskt jobbigt att jag inte är så stark i de här muskelgrupperna faktiskt. Jämfört med typ rygg och ben. Alltså det här är liksom det jag är sämst på. För att jag har haft så mycket problem med min nacke och mina axlar i så många år. Så jag får ofta lite ont efter att jag kör de här passen. Även om jag har bra teknik. Och det liksom tar på mitt psyke lite grann. Men jag tycker ändå så här, så länge jag har bra teknik, inte lasta på allt för mycket utan liksom fokusera på bra teknik, så funkar det väldigt bra. Men jag tror alla vet att det man är svagast i, det tycker man är minst roligast också, tyvärr. Failure. Alltid. Okej, jag har kört 2 av 3 tunga set nu med 16. Så nu går vi in på sista setet. Och ja, då har jag kört 3 stycken tunga och sen ett uppvärmningsset. Nu ser man ju tydligt vilken axel det är jag har haft problem med. Det där var ett jävligt bra exempel
Högra orkade, vänstra orkade inte. Det är här jag har haft såna jävla problem. Och den är liksom inte lika stark. It's a trouble down shoulder. Men vi jobbar på det. Så vilken pump du har? Hallå? Fett. Jag har lätt för att få pump, men jag har svårt för att bygga styrka. Jag ska köra en isolerande som kommer lite mer underifrån. Där vi hamnar liksom här. Jag har faktiskt aldrig kört den här. Men det ser skönt ut. Last set. Bäst set. That's it. I'm done. Nu har vi kört de största övningarna och jag ska köra inte lättare, men lite mer isolerande övningar för axlarna. Så att vi kommer köra upright row i ett superset. Jag gillar superset. Tillsammans med front races med viktplatta. Yeah, she get to the cash when she walk. She look like a bad when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bad when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Yeah, we get to it, got it stocked up, popped up, got her hand all rocked up. Like 1 carat, 2 carat, more carats. She look carrots like a bunny, got her hops up. Don't care for designer, got her own drip. Don't care for the phones, got her own whip. Alltså det här bränner! Nu höjer vi sista fucking sättet. Nu jävlar! She look like a bad when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bad when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Sweet Jesus, I just up the price for the features. I can see the fakes and the leeches. I begin to assist a fetus. Pull up at the spot, tire squeal. Got it in my passenger, I told her grab the wheel. Friends hating, told her get out, Jordan Peele. But she rocks with me cause she real, for real. She get to the cash when she walk. She look like a bad when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bad when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. She get to the cash when she walk. She look like a bad when she walk. Nu har vi kört mycket övningar här framme, vi har jobbat mycket framme. Så nu vill jag köra en där jag kommer bak lite mer. Att jag verkligen vill ha en, alltså jag håller liksom det här greppet vanligt, så jag brukar tänka att jag verkligen vill ha en squeeze där bak, så att jag inte bara liksom, utan att jag vill dra ihop skulderbladen faktiskt någon sekund innan jag släpper igen. Och innan varje reps så tycker jag om att typ stanna till lite och verkligen se till att mina axlar är här. Så att ibland brukar jag liksom dela upp rörelsen i 2, så istället för att bara dra bak och sen.
i mina triceps nu. Jag och Matilda äter lunch här. Eller nej, det är fan frukost. Klockan är 11:45, vi är hemma igen. Under videornas gång så har jag fått några frågor. Det är ändå viktiga och bra frågor som hör till hela det här projektet. Och en av dem är, räknar du kalorier? Eller hur håller du koll på att du äter tillräckligt mycket? Jag räknar inte kalorier. Och jag har nästan aldrig gjort det heller. Nu under de senaste 3-4 åren. Det har bara varit någon gång ibland för att typ kolla så att jag äter tillräckligt mycket. Men jag har aldrig slaviskt liksom räknat kalorier under de senaste åren. Och jag mår bäst av att inte göra det heller. Det blir liksom bara typ en jobbig grej tycker jag. Jag vet vad för mat som min kropp mår bra av. Och det är den typ av maten jag äter. Jag äter ju verkligen allt jag är sugen på. Alltså en blandning av det jag vet att jag mår bra av och det som min kropp är sugen på. Och det blir en bra kombination. Jag har ganska bra koll generellt vad saker innehåller också. Så att jag känner att räkna kalorier är ingenting jag behöver. Jag har inget speciellt mål heller att jag vill liksom specifikt ner i vikt eller något sånt där. Så att jag ser ingen anledning att räkna kalorier. Vilken muskelgrupp anser du har svårast att bygga? Det är intressant för att jag anser mig själv ha svårast att bygga baksida ben. Alltså baksida lår och rumpa. Men jag är svagast i bröst och axlar. Jag bygger, men jag tycker att jag bygger inte så mycket styrka där. Jag tycker att jag har svårt att bygga styrka, medan jag är väldigt stark i ben, men jag tycker att jag har svårt att bygga volym där. Hur ser du på att gymma och dricka alkohol samma dag? Är rädd att alkohol ska förstöra? Vad säger vi, Matilda? Nej men hörni, alltså så här. Det beror på hur pass liksom, vad man vill uppnå. Alltså du ska tävla så är det på ett Nej. Alltså är du en vanlig Svensson som liksom tränar för att du mår bra av det och vill gå ut och festa, ja det funkar jättebra. Man ska ha kul också. Jag skulle säga att vi har tränat ganska många pass här samma dag vi har druckit alkohol. Speciellt du kanske. It's a lifestyle. Nej, jag förespråkar inte alkohol, men jag skulle aldrig tänka så här att jag ska nog skippa alkohol just idag för att jag körde på. Alltså det är så här, nej. Men vi tränar ju för att det är kul och vi mår bra. Det är det som är inte det här att shit, mina resultat kommer att förstöras. Nej precis, jag är inte så nöjd över mina resultat. För mig är det liksom inte så här, jag ska uppnå det här inom någon speciell vecka. Utan det är ju alltså hela mitt liv. Det är min lifestyle liksom. Och då vill jag inte utesluta någonting i mitt liv som jag mår bra av. Inte mår bra, men det är kul med alkohol. Jag tycker inte du ska ta det så himla seriöst om jag ska vara ärlig. Du pratar sällan om återhämtningen. Hur mycket du vilar i samband med detta. Det är jätteviktig synpunkt. Jag är ganska duktig på att vila. Eller hur? Ja. Faktiskt, alltså jag vilar 2 gånger i veckan. Så jag kör 5 pass. 2 hela vilodagar. Jag ser till att sova väldigt bra. Jag försöker alltid få in 8 timmar. Allt mellan 7 till 9 timmar typ. Det måste man faktiskt tänka in. Speciellt när man kör så här tunga pass. Jag kanske blandar typ en vecka så blandar jag såna här tunga pass med lite mer, alltså intens pass. Lite lättare vikter och mer supersets typ. Annars så är det typ så här en vecka ser ut. Jag vill bara visa att det krävs att man pushar sig själv steget längre om man verkligen vill se resultat. Just muskeltillväxten, där spelar återhämtning väldigt stor roll. Så det ska ni verkligen tänka på. Nu ska vi äta upp vår lunch. Gud, jag har aldrig vloggat med den här kameran. Vi är så glada att ni har varit med och kollat på det här. Skitkul. Jag säger bara så här. Det här är bara början. So exciting! Glöm inte att lämna en tumme upp om ni har tyckt om de här videorna. Och skriv om ni vill se något liknande, kanske i framtiden. Men vi har lite plans. Kommer inte lämna er i sticket. Puss och kram. Mwah!